Det är väldigt viktigt att vi tar det lugnt. Personen kan vara skärrad. Absolut. Vad är det som har hänt? Du har inte haft uppkoppling på hela dagen. Vi har alltså helt död. Om det hittar till där ute, någon lagar ut eller tappar sin uppkoppling, då är det viktigt att vi kan vara mobila. Så Sara, du tar hand om Rookie. Är du nervös? Ja, lite kanske. Ta det bara lugnt. Och kom ihåg, det är bara helt vanligt internet vi jobbar med. Det gick lite snabbt det där, va? Ja, men jag sitter på 250-250, Lena. Du vet att om du har några problem så är det mig du ska snacka med. Ja, såklart. Bra. Du når mig mellan 9-18 på vardagar. Antingen på mail, telefon eller chatt. Du vet, gamar man ihop så hör man ihop. Det är teckning här nere också. Jag bara menar att det är viktigt att man inte tappar kopplingen till varandra. Då är det ju bra att vi har bredband 2. De har täckningsgaranti på sitt mobila bredband. Jag önskar att det bara var enkelt. Precis som bredband 2. Helt vanligt internet.